kommit till mig. Ja, kom och lek med oss. Jag har en bättre idé. Ja, men jag vill föreslå att vi kan gå att åka Paris julen istället. Okej då. Ja, jag följer. Ja, jag vill också att åka Paris jul. Vad bra. Så jag tror jag tar Kjell Nilsson med mig, för att lilla gubben är ganska tungt. Jag tror att han kan inte åka på ishjul. Ja, det är synd för lilla gubben. Det är synd att lilla gubben kan inte följa oss. Men vi kommer snart, lilla gubben. Så ska vi gå. Ja, vi kan gå tillsammans. Titta, det är inte bara vi som vill åka Paris julet. Här är någon annan. Finns någon annan också? Ja, hej, Pippi, hej. Ja, det finns någon andra som åker Paris julet. Titta där. Där är Lindonsås och cirkusprinsessan. Ja, vad bra. Vi kan också nu åka Paris jul. Åh, du kom, herr Nilsson, vad bra. Så, nu vi ska åka. Vi är ockupar i huset. Är du rädd, Annika? Nej, inte nu. Okej, Tommy, är det bra? Ja, det är roligt. Titta, herr Nissen, den är, han också trivs. Han trivs att åka Paris julen, ja. Vad bra att vi inte bara ensamma här. Vi ser Lindansös också. Och Miskar min sitta, ni är också här. Vad roligt att vi åker Paris julet tillsammans. Så, oj, lite. Titta, det blir lite snabbare. Ja. Oj, nej, gör inte så snabbt. Jag är lite rädd. Okej, Annika. Vi ska åka lite försiktigt. Lite långsamt. Vi ska åka långsamt. Vad roligt. Jo, roligt igen. Så. Ja, det var jätteroligt. Stackars lilla gubben, han kan inte gå och åka Paris julet. Ja, det är synd. Pippi, att han kan inte gå. Ja, det, han är för tungt.
веках сахе. Я это про Йокер. Я Jätterolig, jätterolig. Ska vi av pipi? Ja, att herr Nissen väntar på oss. Jag är redan nära. Ja, vi kommer också. Tommy, är du med oss? Ja. Vad bra, Pippi. Pippi, det var jättekul. Jag gillar. Ja, jag är med. Jag håller med dig, Tommy. Det var jättekul. Vad bra, jag gillar att ni... Vad bra, jag också gillar den att åka Parihuset. Och jag tror Mr. Hernison också trivs jättebra. Stackars lilla gubben, kom till oss. Oj, oj, han kunde inte att åka Parihuset. Hej då, Miss Carmencita. Miss Carmencita, Linda, så ska ni inte gå av. Nej, nej, vi ska fortsätta att åka Parihuset. Okej då. Ja, jag också ska fortsätta att åka Parihuset. Okej då. Tack så mycket, Pippi. Vi ska gå hem. Ja. Hejdå. Hejdå, Miss Carmencita och Lindansös. Ha det så bra.